spelar vi in. Ja, Birgit, nu är vi ju faktiskt i Rom. Det här är historiskt att vara i Rom. Vi är här och ska dela ut. Vi har 20 000 bikepilar. Så det är spännande att vara i Rom. Man tänker reformationen, man tänker på bibelspridningen i Tyskland, i England, Sverige, i hela Europa där Guds ord kom ut genom reformationen och folk började läsa Bibeln själv och började förstå Bibeln själv. Så vi var här nu i Rom och delade ut 20 000 biblar. Det är spännande. Ja, nu kan vi se här. Vi trycker en gång till.